Fru talman! Jag har länge närt en dröm att det kommer en tid då vi ska tänka fram politik istället för att känna fram den. Konsekvensanalyser istället för handhjärtan. Ansvar mot svenska skattebetalare istället för skattefinansierad fåfäng dygdesignalering. Pragmatism och logik istället för dyra utopier. Fru talman, förslagen i den här propositionen, det är fler kryphål, fler lättnader, fler speciallösningar för en grupp utländska vuxna män utan skyddsskäl som för länge sedan skulle ha lämnat Sverige. Vuxna, myndiga män enligt alla tänkbara definitioner. Istället så lockades de till att stanna kvar, slösa fler år av sitt liv. Och de som inte klarar de här lågt satta kraven nu, ja, de ska förstås ändå utvisas. Trots alla försök att runda den reglerade invandringen så har vi ändå hamnat här. Trots handhjärtan och trots utopier. Hela gymnasielagen är en lång, utdragen, tragisk fars, fru talman. De partier som har stått bakom det här borde skämmas. Inte bara inför svenska skattebetalare, men även inför de som man har gett löften som man inte haft intäckning för. De som nu ska flyga hem till sina egna länder. Det här är vad man får när man ska känna fram politik istället för att tänka fram den. Det här är resultatet, fru talman, när konsekvensanalyser och logik har fått stryka på foten. Eller som den amerikanske nationalekonomen Thomas Sowell har uttryckt det, citat: "Problemet är inte att Johnny inte kan läsa. Problemet är inte ens att Johnny inte kan tänka. Problemet är att Johnny inte vet vad tänkande är. Han förväxlar det med känsla." Slut citat. När Sverigedemokraterna säger nej idag så håller vi de löften som vi har gett till våra väljare och till svenska folket. Vi tar ansvar för svenska skattebetalare att ordna upp det som andra inte klarar av inom migrationspolitiken. Och jag yrkar därför bifall till utskottets förslag att avslå propositionen i sin helhet. Nej, inga fler amnestier. Nej, inga fler undantag. Nej, inga fler speciallösningar. Nej, inga fler kryphål. Nej, inga fler särregleringar. Nej, ingen mer gymnasielag. Ett nej ska vara ett nej. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Jonny Cato, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Centerns flip-floppande inom migrationspolitiken känner ju de flesta till, med konstant oordning och oreda. Eller flip-floppande inom retoriken kanske man ska säga, för att rent sakpolitiskt så handlar det ju konsekvent om vidöppna gränser, total brist på kontroll och att oförtröttligt öka invandringen till Sverige till varje pris. Och så även här, fru talman, även om man kan förledas och tro någonting annat utifrån replikerna från Vänstern och Miljöpartiet. Centern säger här alltså nej till den smygamnesti som regeringen har föreslagit, och det låter kanske på ytan då som ordning och reda. Men faktum är ju att Centern redan om några veckor, precis som ledamoten Cato har nämnt, med största sannolikhet kommer att rösta fram en ny motorvägsliknande amnesti i och med den ytterst generösa humanitära skyddsgrund som regeringen föreslår. Jonny Cato har själv bekräftat det här även långt tidigare i en debattartikel i Svenska Dagbladet i december 2020. Citat: "En ny humanitär grund i migrationslagstiftningen bör formuleras så att den kan omfatta även ensamkommande som inte når upp till kraven för permanent uppehållstillstånd enligt gymnasielagen." Slut citat. Ordning och reda, sa Centerpartiet. Så kan ledamoten Cato kanske kommentera vilka typer av smygamnestier som Centern anser bäst?
för att slippa utvisa personer utan skyddsskäl med oklar identitet som har fått sin sak prövad enligt alla gängse lagar och regler och som skulle ha lämnat landet redan för många år sedan. Vem tycker Centern egentligen någonsin ska utvisas från Sverige enligt den reglerade migration som vi har? Tack så mycket. Jonny Cato, Centerpartiet, varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Kan väl börja med att notera att till följdmotionerna som partierna lagt till regeringens framtida migrationspolitik så är väl Centerpartiet det enda partiet som har med en bred förslag om återvändande. Så det kan vi börja med att notera. Centerpartiet tycker att de här ungdomarna har kämpat, slitit och många har gjort rätt för sig. Vi tycker att det är rimligt att man också får en andra chans att stanna. För det är, som jag tidigare påpekat, en dåligt utformad lagstiftning om Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Men det vi har sagt i många års tid, och det är inget flippfloppande, tvärtom. Vi har sagt i många års tid att det nu får vara slut på lappandet och lagandet och vi behöver en permanent migrationslagstiftning. Sen så står ju ledamoten här och säger att det här är smygamnesti och så vidare. Det är det inte. Ledamoten sa också i sitt anförande att det är lågt ställda krav. Det är det inte. Då har man rätt dålig koll på hur svensk arbetsmarknad ser ut och hur svårt det är att få första jobbet oavsett vem du är, oavsett var du kommer ifrån och oavsett vad du heter. Så att det är lågt ställda krav, den uppfattningen delar jag inte och inte heller att detta är en smygamnesti. Det var mycket påhopp om att Centerpartiet, det är mycket retorik och en annan sak i praktiken. Men Sverigedemokraterna, ni är i alla fall tydliga rakt igenom. Det ska vara nej till alla, allt och alla. Tack. Tack så mycket. Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för talman. Nej, Sverigedemokraterna tycker att vi ska följa de lagar och regler som finns. Och naturligtvis så vill vi ha en reglerad invandring till skillnad från vad Centerpartiet står för med sitt lappande och lagande och den oreda och oordning som man uppenbarligen står upp för här. Att kämpa och slita, ja, absolut. Jag tror säkert att det är många av de här ungdomarna som har kämpat och slitit, absolut. Men att kämpa och slita är ju inget asylskäl. Att få en andra chans, men det här är ju inte en andra chans. Det här är ju en tredje, eller en fjärde eller en femte chans för många. Och när det gäller arbetsmarknaden, ja det är klart att det är svårt på svenska arbetsmarknaden. Det gäller ju alla idag. Även svenska medborgare gäller det. Och det är klart att varför ska vi finansiera en undanträngningseffekt? Vi har redan sett i flera kommuner att man har hittat på låtsasjobb för att anställa personer för att de ska få stanna kvar här. För att runda svensk migrationslagstiftning. Att utvisas när man saknar skyddsskäl, det är inget straff. Att utvisas när man saknar skyddsskäl, det är en logisk följd av en reglerad invandring. Och alla de här lappandet och lagandet, det åsidosätter ju hela idén med en reglerad migration. Och dessutom så urholkar det asylrätten. Om det är så att personer som inte har skyddsskäl, som har sökt asyl i Sverige, ändå ska få stanna. Det är ju ett urholkande av asylrätten som Centern står för. Jag förstår inte hur man kan stå och diskutera det överhuvudtaget. Det var dessutom ingen som tvingade någon att söka under gymnasielagen. Det var helt frivilligt. Man hade kunnat välja att åka hem då istället. Men man lyssnade på de löften som gavs av Centerpartiet och andra. Och nu står vi här. Så är det. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Jonny Cato, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, Centerpartiet är tydliga med att ett avslag ska vara ett avslag och Sverigedemokraterna vill ju ofta sätta bilden om att Centerpartiet inte är för en reglerad invandring. Centerpartiet står för en reglerad invandring. Men bara för att man står för en reglerad invandring betyder inte det att man har samma politik. Att man står för en reglerad invandring behöver inte betyda att det ska vara nej till allt och alla, utan en reglerad invandring kan innebära olika saker och det gör det för Centerpartiet och för Sverigedemokraterna.
Jag tror man får inte heller glömma bort att 2015 var ett extraordinärt år. Det var ungdomar som hamnade i kläm av den svåra situation som Sverige, men inte minst Migrationsverket och människor på flykt stod inför. Att man då gjorde en särreglering för en grupp som hamnade i en väldigt svår situation, det innebär inte att ett avslag inte ska vara ett avslag för andra som kommer framöver. Jag är stolt. Jag är stolt över att Centerpartiet stod upp för ungdomarna som hamnade i kläm och den lagstiftning som bland annat Miljöpartiet och Socialdemokraterna röstade för. Och däribland även Sverigedemokraterna. Tack.